ordförande, ledamöter, då var det många bollar som sagt att hålla i luften här. Den här interpellationen och svaret skrevs ju då i höstas och det har hänt väldigt mycket. Så att i någon mån skulle jag vilja säga att både svaret och interpellationen egentligen är överspelade. Nu vet vi i princip att det kommer inte bli några bostäder på Bromma i närtid. Därmed kommer heller inte den här nu tunnelbanedragningen Alvik, den här Bromma, den kommer heller inte bli av. Precis som borgarrådet sa här så har ju särförhandlarna satt det på vänt som han säger, men i princip så är det den tunnelbanedragningen är inget prioriterat projekt för Sverigeförhandlingen. Och dessutom så Kistagrenen, den här nu tvärbanegrenen Kista, är ju beslutad. Den togs ju faktiskt beslut om i landstinget här i somras i budgetdebatten. Och då var det i princip enighet. Hela landstinget röstade för, utom jag då som röstade nej. Så att sen är det då frågan om hur fortsättningen kommer bli från Kista till Helenelund. Och det kanske kommer ta tid, men den kommer ju på plats, punkt slut. Förr eller senare. Så kommer det bli. Så därmed så är alla de här nu frågorna om dragningar hit och dit, det är liksom överflödigt, för vi vet vad som kommer hända åtminstone under överblick förutsägbar framtid. Så, sen när det nu gäller samhällsekonomiska, ja, här står det nu så i svaret som Dan Heldén skriver, ingångsvärden som används vid samhällsekonomiska bedömningar. Men hur var det nu, Daniel, när du och jag var kollegor på Mälardalens högskola och jag undervisade nationalekonomi? Smet inte du då och då in på mina föreläsningar? Ja, i varje fall så missade du tydligen det här. För det här är nog ganska viktigt att vi har de här begreppen klara för oss. Det som tjänstemännen tar fram, det är samhällsekonomiska kalkyler. Sen är det politikerna som gör den samlade samhällsekonomiska bedömningen. Och sen finns det ett mellanting som man brukar kalla samhällsekonomisk utvärdering, samhällsekonomisk analys och vad man har för namn. Och det man gör då är att tjänstemännen siffersätter den kalkylen. Sen har de andra storheter. Det kan vara storregioneffekter och social... Titta, nu blev jag så nervös att tappa bort. Men jag ska klicka in mig. Ordförande, ledamöter. Ja, då går jag upp och tjatar om det här. Och det, faktiskt, jag har då undervisat inte bara massa studenter utan även då undervisat landstingsfullmäktige om samhällsekonomiska kalkyler. Och då, ja, det är väl eran tur nu. Men okej, då ska vi alltså se. Tjänstemännen tar fram samhällsekonomiska kalkyler som är siffersatta. Sen har vi då olika, de här, när man har sociala frågor, intrångsvärden, barriäreffekter, storregionsfördelar och grejer som man inte kan sätta siffror på. Då brukar man kalla effektprofil och sätta att man ett antal plus- eller minustecken. Och då har vi samhällsekonomiska utvärderingen, samhällsekonomiska analysen och sen då slutgrejen då, samhällsekonomiska bedömningen. Och då får politiker ta, till exempel, Bromma flygplats är en beredskapsflygplats. Om det kärvar så ska kungen och regeringen, och då ska de fly över den flygplatsen. Vad är det samhällsekonomiska värdet att bevara Bromma som en beredskapsflygplats? Ja, det är inte någonting för varken mig eller... Det får riktiga politiker ta hand om. Så alltså, där har vi de här tre begreppen som vi ska då ha koll på, de här tre nivåerna. För det är bra att alla talar eget språk. Så att, sen, när vi kommer nu till det här nu, att som Daniel Heldén skriver då, att samtliga nu pågående tunnelbaneprojekt är olönsamma, oavsett om det är kalkylen eller bedömningen, så gäller det generellt. Projekt inom kollektivtrafik är enligt kalkylen nästan alltid samhällsekonomiskt olönsamma. Ja. Och det beror helt enkelt för att särskilt i storstäder där finns så mycket effekter och det finns massor då värden som man inte klarar av att ta med i en kalkyl. Men, och det är väldigt viktigt, det visar sig
att även om nu de här olika projekten är samhällsekonomiskt olönsamma, så är det fortfarande så att när man sen går över till den samlade samhällsekonomiska bedömningen, så är rangordningen är robust. Det visar sig att den är förvånansvärt robust. Det kan finnas undantag, men generellt är den robust. Vilket alltså betyder att om vi har kalkylen, och är det då någon som säger, nej men det är just mitt favoritprojekt som kanske ligger i botten på kalkylen, nej men det är jättebra. Ja, då är det i så fall upp till den personen att bevisa det. För det är ju trots allt så att det inte bara för sitt eget favoritprojekt som det ska byggas bostäder, som det uppstår massa fina effekter, utan det gäller för alla de andra projekten också. Så från kalkylen till samlade bedömningen så är rangordningen robust. Och det ska man nog bära med sig. Det ska man nog bära med sig när man då väl prioriterar projektet.